Så, välkommen till en hangar vid Skoshi. Vi har precis loggat in på en server dedikerad till markattack, vilket jag tycker passar utmärkt för det planet vi flyger. En Saab 37 Viggen i attack, jakt och spaningsversion, AJS med andra ord. Det här är vad jag skulle vilja kalla. Åh, titta, en Viggen till! Vad trevligt! Nice! Verkar som att vi får tävla med honom om vem som vinner Cold Start processen alltså. Vi ser till att allt är redo. Det är lite nice. Det här är en av de få gånger jag faktiskt sett en annan Viggen stå på startbanan bredvid mig. Folk här brukar flyga A10, SU-25, den sortens saker brukar de flyga. Men inte så många av dem flyger Viggen. Och det är jäkligt trevligt att se att folk gör det också. Jag blev lite oroad där ett tag. Jag trodde att spelet hade frusit sig, men det hade det inte. En tredje Viggen. Jag vet dock inte om... Jo då, det finns piloter i dem. Trevligt. Vårt eget Viggenplan är just nu beväpnat med fyra stycken Robot 75. Och det är en TV-styrd robot som är mycket mångsidig och kan användas på flera sorters mål. Den största fördelen med den roboten för det här uppdraget, det vill säga uppdraget med att mysflyga lite, är faktiskt att jag kommer kunna avfyra fyra stycken av dem. Och trevlig soluppgång vi har där. Jag behöver liksom inte återvända till basen bara för att jag fällt mina vapen. Någonting som jag behöver göra med sjöbonsrobotar, bomber, den sortens saker. Utan med Robot 75 kan jag liksom glida runt och hitta någonting som jag tycker är värt att skjuta. Sen så är det också så att jag behöver öva i när det kommer till processen att faktiskt styra in Robot 75. Ingen av de andra Viggarna verkar ha rört sig ännu, så vi får se om de kommer att starta bakom oss. Någonting som jag alltid tyckte är lite av en mardröm, eller inte av en mardröm, men någonting som jag behöver arbeta på, det är att hålla en ordentlig taxifart på med Viggen. Jag har en tendens att vara på tok för snabb och jag föredrar liksom den här hastigheten. Men jag oroar mig också lite för att det ska ligga någon bakom och i brist på bättre ord bara tuta. Sen så vet jag att de inte kan det och jag sitter inte på någon server som gör att vi kan prata med varandra. Men vi saktar ner lite. Planet vi flyger är en liten specialgrej ifrån F6 Karlsborg, som 1993 gjorde en liten rolig grej inför ett av deras vykort och sen dess har jag adopterat det lite till att bli mitt multiplayer skin. Dessvärre så är det så att andra personer ser inte nödvändigtvis det skinnet, utan de ser bara standardskinnet. De ser bara världens vackraste flygplan och det ska de faktiskt, om du frågar mig, vara helt nöjda med. Men nu är det inte så enkelt, utan vi ska se om det står någonting på de banorna också. Nej, det verkar vara relativt fritt från annat löst folk just nu. Då gör vi helt enkelt så att vi fäller ner huven och besparar vår hörsel.
Så en A10 där borta också. Vi får se om den kommer att börja taxa ut snart också. Det här är således Foxtrot Warrior, lite av en lite av en dib mot Greenpeace och deras Rainbow Warrior givetvis. Jag tycker att vi helt enkelt... Sushi, in field, 1-1, request takeoff. Enfield 1-1, Sochi, you are cleared for takeoff when ready. Climb 300 at QFE 29.82. Stig 300. Uppfattat. Vi är klara för start. 3, 2, 1. Zon 3. Vi är i luften. Vi kommer att gå till medelhöjd och sedan gå till det primära målområdet längs med kusten. Och där se vad som finns för oss att avlossa vapen mot. Längre ut mot kusten finns även lite roligare saker som hangarfartygsgrupper tillhörande både Ryssland och USA. För de som känner att de vill starta från hangarfartyg, främst ryska fartyget finns för de som har Flaming Cliffs och de som har varit galna nog att köpa nya Hornet-modulen. De har sina leksaker där. Okej, så vi slår över till NAV ANF. Ja just det, jag tror att jag behöver... Ja, robot 75 var tydligen vald. Jag håller på och försöker se vad jag har gjort för fel med måldatorn. Varför den? Den råkade höja farten, det var inte min avsikt. Vår måldator för Robot 75 krånglar igen. Eller krånglar och krånglar, det är snarare jag som ständigt varje gång verkar glömma bort hur man programmerar den. NAV ska den inte vara på AMF, så och sen ska vi höja upp vår HUD sådär. Vi har i alla fall flygresan till målområdet på oss att bestämma oss för varför den beter sig som den gör. Det är bara konstigt, därför att radarn fungerar som den ska. Det vill säga den... Och det är attacklägets, eller anfallsläget som det måste vara i. Det här är jättekonstigt. Ja, vi får se. Värsta fall så får vi sikta på det gamla hedliga sättet. Och det gamla hedliga sättet innebär att vi riktar hela flygplanet för att låsa den här roboten. Eller för sig, jag vet faktiskt inte om vi... Vi behöver ha lite mer data på... Just nu verkar vi inte få in någonting alls på vår IR-sensor. Det är konstigt. Receive 1-1. Searching. Clear to taxi to runway 24.
Varför får vi inte in någonting på vår IR-sensor för? Så. Galenskaper. Vi sätter radarn på så. Låser vi hadden. Det här var tänkt att bli en mysflygning med det vapen som jag trodde att jag äntligen hade lärt mig bemästras. Tydligen inte. Utan tydligen, det är någonting här som jag måste ha missat när det kommer till Robot 75. Och det är så surt att jag liksom inte vet vad det är. Ah, ja. Vi fortsätter mot målet. Den där belysningen borde inte vara någonting att oroa sig för. Vi hade inte stoppat in vår kassett. Och det är en kardinalsynd när det kommer till Viggen. Alltså verkligen kardinalsynd. Att inte stoppa i sin kassett innebär att datorn har ingen information om vad det är du vill göra. Jag ser också ett vad som ser ut att vara ett brinnande fartyg där uppe. Jag har den här känslan av att det där inte gäller oss, utan att det just nu är en annan Viggen som står där redo. Japp, vi har två tankflygplan och en F-18 som just nu anfaller fartygen utanför den här staden. Jag tror att vad vi borde försöka göra, om vi kan, är för det första att anfalla de här och sen eventuellt kanske gå och mucka gräl med F-5-orna. Det ser ut som en rolig sak att göra, tycker jag. F-5-orna kan inte ligga för långt bort och vi har åtminstone två robotar för jaktstrid. Dessutom så har de tydligen förbättrats om jag läste patch notes rätt. Så jag är faktiskt lite angelägen om att testa dem. Om jag får vara sådan. Någonting är absolut konstigt med min IR-sensor. Det kan vara så att den har skadats. Det var att den borde se vatten, eller om jag nu svänger in över. Där har vi lite land. Då är det i alla fall ingen fel på sensorn. Vi ska svänga in så att vi har koll över land i alla fall. Så, vi har kontroll över vår IR-sensor, verkar det som. Bekräftar att vi har kontroll över IR-sensorn. Vi ska hålla utkik efter fartygen rakt fram och hitta ett lämpligt mål för en av våra robotar. Robot 75 inte det. Där har vi ett mål. Styr vi in roboten mot det. Bekräfta. Vi ligger långt som fan åt fel håll. Där har vi fartyg. Vi bekräftar låsning på ett fartyg. Robot, robot, robot. En av fördelarna med Robot 75 är att det verkligen är en riktigt trevlig fire and forget robot. Egentligen så kan jag avbryta anfallet här om jag skulle känna mig sugen.
Roboten söker målet. Vi saktar in lite så ska vi se om vi inte kan se träffen. Vi lär inte sänka fartyget men vi lär skada det. Träff i mål. Första roboten, träff. Så, ska vi fortsätta och anfalla de miljöförstörande oljetankarna då? Foxtrot Warriors svänger ut. Om jag inte har helt fel så kan det finnas luftvärn och annat otrevligt i den där stan. Vilket gör att vi egentligen inte borde gå för nära. Vi ökar farten och förbereder oss för ännu ett anfall mot ett av fartygen. Fartyg är faktiskt en av de mål jag tycker är roligast att angripa och jag tror det är därför att många av dem konflikter och slag som jag finner är mest intressanta har just med sjöstrid att göra. Slaget om Midway, Falklandskriget, det är liksom den sortens saker. Vi ligger för nära just nu för att ett robotskott ska vara en säker sak. Så jag tror att vi helt enkelt får göra en överflygning. Jag ser inga andra plan i närheten. Jag vet att det fanns en F-18 här som övade sig på att bomba de här fartygen med MK-82-bomber. Men jag vet inte vart han tog vägen. Jag tror att det där fartyget är hans verk. Fartyget brinner men är fortfarande aktivt. Vi tar en snäv sväng och så planerar vi för anfall mot örlogsfartyget. Om vi kan, det vill säga. Det finns inga garantier. Kommer runt. Lite snävare svängen så klarar faktiskt det här planet av. Men jag brukar föredra att ha lite försiktigare rörelser. Okej, förbered att leda robot mot örlogsfartyget. Bekräftar låsning på målet. Robot iväg. Träff! Och se om det är tillräckligt för att skicka det till botten. Inte garanterat, en robot 75 är inte sådär jättestark. Min IR-sensor hade låst på fartyget rakt framför men tyckte uppenbarligen inte det var värt mödan. Vi låter sensorerna spela fritt på landbacken här framme och se om vi hittar någonting värt att skjuta på. Jag tror dock att vi ligger lite för lågt för att en robot 75 effektivt ska kunna användas.
Okej, det får bli ett lågpass. Zon 3. De spränger lite fönster, men jag är orolig över att det finns någonting här i byn som skjuter på oss. Slå av EBK. Jäklar vad fin den här kartan ser ut i höstblomning. Jag tycker dock inte om det jag ser där framme. Det verkar som någon fäller motmedel. Det innebär att vi borde gå in och ta en titt på vad som fäller motmedel och varför. Inga kontakter med vad det nu var som sköt eller den som blev påskjuten. Vi går tillbaka och leder in ytterligare en robot mot ett av fartygen. Det är lite intressant. När man tittar på kartan på det här viset så känns det inte som att vi är så nära havet. Men det är vi. Allt vi behöver göra är en pop-up. Här över. Följa rökmolnet. Full fart. Förbered ytterligare robotar. Robot nummer 3. Vi har ett oskadat fartyg. Och en robot iväg till. Det där är i och för sig inte våran robot. Där var våran robot. Saktar in. Vi prövar att leda in en andra robot mot det bakre fartyget där ungefär. Jag har det nu. Sista roboten. Vi har nu lett in två robotar mot två olika mål. Första målet att träffas borde vara fartyget, ett fartyg på den här punkten. Ingen träff. Eller om det var en träff så har jag inte sett den. Det kan vara så att vi är snabbare än roboten i det här fallet. Jo då, vi fick en träff på den där jäveln. Det verkar dock inte som vi fick en träff på det fjärde fartyget. Så in alldeles med robot 75 vet jag. Ska vi ta en titt och se om vi inte kan hitta de där F5-erna. Vi lägger oss på en rak kurs in över land så tar vi en titt om de fortfarande finns i närheten. Jo då, de finns kvar, men det är en F-18 som har engagerat dem. Jag är inte säker på att han vill dela med sig. Jag tycker vi flyger dit i alla fall. Sharing is caring. Det är ju för en sak vi antagligen behöver kolla först, och det är bränslenivåerna. Jo då, det borde räcka för lite luftstrid hit och dit. Jag ska bara bekräfta att jag ligger på en kurs. Ja, typiskt, han engagerar med två stycken robot AIM-9M Sidewinder. Jag får se om han träffar eller inte.
Tydligen inte. Nu släpper han lös med 3-4 AIM-9L och träffar inte med dem heller. Vad sysslar den här killen med? Han behöver hjälp. Vi går in och engagerar. Vi kollar om vi kan. Vi behöver nog korrigera vår kurs bara. För att vi ska... Bekräfta kursen. Jo då, den nya... Kraschade han. Antingen så kraschade han eller så blev han nedskjuten. För de där två FM-erna är fortfarande där. Eller så är de där två FM-erna ett betydligt svårare mål än vad jag har gett dem credit för. Vi har i alla fall Waffe 94 och Luftwaffe på G i F-18 mot FM-erna. Ni får se vem av oss som når fram först. Om nu Luftwaffe överhuvudtaget är på väg mot FM-erna. Det är nu lite en organiserad stridsledning hade varit trevligt för att få reda på vilka som faktiskt var på väg mot FM-erna och om det finns någon förmåga att dela på dem. Och då menar jag inte dela på dem som är att separera dem, utan liksom, jag vill att det fortfarande finns en FM-a kvar för mig att skjuta på när jag kommer dit. Och jag tycker att eftersom jag inte har några skyflash på den här förbannade saken så ska jag ha företräde. Jag har liksom bara mina två Robot 24J och sen så har inte jag någonting efter det. Det verkar också som att Luftwaffe är mer på väg mot tankningsplanen och kusten. Jag antar att om man har skjutit F5-or ett tag så tycker man antagligen att lufttanka är mycket roligare. Det är i alla fall min... Å andra sidan, på tal om mycket roligare, här har vi en Harrier som går in mot fartygen. Med GBU-16 laserstyrda bomber. Det kan jag tänka mig är roligt. Och på tal om FM-or så har vi också en FM-a som befinner sig över staden där. Ser ut som jag talade för snabbt. Verkar som Luftwaffe ändrar kurs för att engagera FM-orna. Har vi riktigt jäkla otur så... De är på G. De befinner sig mellan staden Mirny och Goraccio. Och vid tre plan så försöker jag engagera två flygplan. Här blir man faktiskt inte... 1-0-6, Sochi. Разрешаю руление на полосу 2-4. Luftwaffe engagerar F5-orna. Typiskt. Precis när jag kommit fram också. Alla system är i luftstridsläge. Där har vi hans bomber. Jag vet inte vad det är jag jagar just nu. Jag har inte en klar låsning. Jag säger det igen, jag har inte en klar låsning. Där hade vi F5-an. Jag hoppas att de här F18... Jockarna vet att jag är här, så att de inte tror att jag är en del av målet. Yep. Haha. Okej. Okay.
Jag tror jag har... Ja, det är en F-18. Avbryter anfallet. Fan också. Oroa dig inte, grabben. Jag tar din två. Jag hoppas han inte tror att jag tänker skjuta på honom, för det tänker jag inte. Jag försöker... nu tappade jag... Nej, där igen. Han fällde någonting. En F5 ovanför oss. Det här blev lagom intensivt, jag förstår. Jag börjar förstå varför de här F5-orna inte har blivit nedskjutna. Fan också, jag är träffad. Jag är träffad. Så vi blev i alla fall hämnade, även fast det verkar som att den av F5 är på väg mot herr Luftwaffe just nu. Vi får hoppas att han överlever anfallet. Holy shit! De där F5-erna strimlar verkligen allt som kommer i deras väg. F5-man är jäkligt imponerande. Han har plockat en mig och så en Hornet.
Nåväl, nog om det. Vi ska se om F-18 lyckas plocka honom. Men sen så kommer jag avsluta den här videon. Det har varit en väldigt trevlig musflygning i alla fall. Jag tror han fick in träffar. Jo då, gjorde han. Waffe 94 i en spansk CF-18 Hornet lyckades plocka den sista F5-an. F5-or som varit väldigt framgångsrika i att plocka ner oss andra spelare från himlen. Alltså det var kanske lite väl arrogant att tro att jag skulle kunna dyka upp där med en Viggen och bara skjuta dem till den grad att jag var orolig över att inte kunna skjuta ner någon av dem. Så mycket för min arrogans säger jag bara. Men den här servern är absolut den jag kommer fortsätta till. Faktum är att jag ska nästan se den till min officiella mysspelsserver. För det är så jäkla trevligt att bara sticka upp, se att det finns lite andra spelare, anfalla lite markmål. Och sen så fanns lite luftmål också. Kanske till och med gå upp och besöka tankers där uppe och kanske observera lite av den sortens manöver. Ah, det fanns tydligen en air hard och en easy. Jag skulle gissa på att air hard var en av dem som gav oss lite mer problem där. Jag ska också kolla. Jag tyckte mig se att det skulle finnas MiG-29 någonstans också. Jag skulle väldigt gärna vilja veta var så att jag kan undvika dem. Ja, tack för att ni hängde med mig. Det här har varit en väldigt trevlig mysflygning trots att jag blev nedskjuten och jag har inte sådär jättestor lust med